Rashid 3, LR Rashid Nio. Etc. Le secondes sera del sexa, del smed, enorme verde, mais très décimaler. Ok, c'est O. Tio, puis l'ex, elicama. Femton. Per logaritmo il boda, farà fo tanner x, harvi log, tio per il x, elicame, log, femton, poi. Ja, giusto. Jak fortsätter med LG som ni brukar ha här i Sverige. Andra länder använder de log, LOG. Samma sak som finns i miniräknare. Enligt den här lagen så ska vi ta ner den så har vi x log av 10 är lika med log av 15. Men log av 10 har vi konstaterat i min genomgång att det ska vara 1 så har vi x är lika med log av 15. Det ska göra med mina räknare lite senare. D. Vad säger du nu? E upphöjt till x är lika med 15. Då har vi jag det på grund av det ln. Så kan jag använda på grund av e. Basen är e så använder jag naturlogaritmen. Ln av e upphöjt till x är lika med ln av 15. Och då får jag x ln av e är lika med ln av 15. Och vi konstaterade också 1. Här är x är lika med ln av 15. Just det, en elev av mig frågade förut, kan jag använda ln även när det är 10? Och jag svarade jo, faktiskt. Kan man göra så här? Ln av 10 upphöjt till x är lika med ln av 15. Så får jag x ln av 10 är lika med ln av 15. Och sen dividerar man ln av 10 är båda led 10. Här är 1 så har jag x är lika med ln av 15 dividerar med ln av 10. Så jag visar om det är sant. Annars, ja, jag vet inte. Ja, okej. Så har vi log 15. Och det är exakt samma att säga ln av 15 dividerat med ln av 10. Ser ni att de är exakt samma som ni ser här. Så ni kan använda, men det blir krångligare. Därför att här, ni behöver bara en log 15. Vill ni använda här ln så det går bra också. Men ni måste kunna förstå hur man använder den. I den här då kan jag använda log i e. Ja, det kan man göra. Så har jag log av e upphöjt till x är lika med log 15. Så har jag x log e är lika med log 15. Dividera med log e. Därför att den blir inte 1. Den här blir inte 1. Därför att det är inte ln. Så ni måste dividera. Det är en annan siffra vi pratar om nu. Annat tal vi pratar om. Det här blir 1 nu tillsammans menade jag. Och så tittar vi. Okej. Ln 15. Så får vi 2,7. 7,08. Och sen har vi ln 15 dividerat med, nej, log 15, förlåt. Log 15 dividerat med log e shift ln 1. Så ser ni att ni fick också exakt samma. Det är bra att tänka. För vi har också C och D. Jag har förklarat för mycket redan. Okej, ska vi ta C? Fyra multiplicerar med 10 upphöjt till x är lika med 28. Så har vi, dividerar vi båda leden med 4 först därför att vi måste bli av med alla som krånglar till med x. Så har vi 10 upphöjt till x är lika med 7.
färre log d upp till x är lika med log 7. Färre x log 10 är lika med log 7. Färre den här är 1, så har vi log, nej, x är lika med log 7. Ni får räkna redan själva vad är värde på det. Sen d, jag tar exakt värde just nu. Så 4 multiplicerar med e upphöjt till x är lika med 28. Dividerar vi med 4, så har vi e upphöjt till x är lika med 7. Ln e upphöjt till x är lika med ln 7. X ln e är lika med ln 7. Och då får vi den här 1, så är x är lika med ln 7. Och sen, ni får räkna. Och sen ni kan leka med den. Att i c kan ni använda ln och i d kan ni använda log. Så bara för att testa om det stämmer att de är lika ändå. Det kommer att få lika.